Jag heter Michelle och jag kom tillbaka igen och jag ska bara intervjua och jag ska fråga vad heter han, okej? Hej, hej, vad heter du? Hej, Semil. Semil, var kommer du från Semil? Turkiet. Turkiet. Hur länge du bott här i Sverige? 23 år. 23 år. Vad jobbar du? Ingenting. Ingenting. Varför du ingenting? Arbetslös. Vill du söka jobb? Ja, jag söker Okej, vad vill du på jobbet? som Vad kan du? Vad kan du? doktor. Doktor? Kan du doktor? Du har licens på den? Ja, yes. Aha, okej. Vad vill du? Vilken doktor då? Va? Vad vill du? Allmänläkare. Okej. Aha, så hade du intyg med den? Nej. Du har inte intyg. Hur ska du? Jag ska gå högskoleutbildning. Du ska gå till skolan och utbildning, okej. Men om någon som vill ha dig på jobbet, så du kan säga ditt nummer då. Okej. Vad vill du på nummer? Vad har du på nummer? Berätta ditt. 076 201 8411. Okej, en gång till. 076 201 8411. Okej. Och är du singel? Jag singel. Okej, letar du efter en tjej? Ja. Okej.